5, 4, 3, 2, 1. Kör! Sticker iväg med skiten. 100. Svag vänster. Halvlång. Halvlång. Över krön. 40. I kraftig vänster. Nyper. Kraftig vänster här. Nyper. Får du 40 cent till. Öppen vinkel höger. Stolpbyter här. Till en medium vänster 80. Över krön och tvär höger minus. Tvär höger minus. Över krön 60. Full höger 40. Svag vänster. Över krön. Till krön igen och kraftig höger. Till nästa krön och kraftig höger. Den nyper 40. Får du kraftig vänster plus. Kraftig höger plus här förresten. Medium vänster. Svag höger över krön 30. Och en kraftig vänster mellan räcken. Kraftig vänster mellan räcken. Till kort kraftig höger. Kraft här. Öppnar och nyper något. Förbi vägskärn. Upp till svag höger minus över krön. Till svag vänster förbi hus. 50. Full höger över krön 50. Och en medium vänster. Medium vänster är 50 till medium vänster plus. Och 40 cent till svag höger över krön. 50 cent till svag höger och vinkel vänster. Svag höger vinkel vänster här. Till full vänster. Full vänster 40. Svag höger till medium vänster plus. Ner över lyft 40. Svag höger och en kraftig vänster som nyper. Kraftig vänster är nyper. Går över i medium höger. 50 cent i svag vänster. Halvlång över krön. 100. Medium vänster över liten krön. Till en medium höger som nyper kraftig. Medium höger känns som nyper kraftig. Får du 50. Krön. Tar vi om ett. Får du krön 30. Och en kraftig höger. Till kraftig vänster halvlång. Får du som svag höger. Svag höger där. 40 till medium höger. Nyper över krön. Till en kraftig vänster halvlång. Den här är halvlång. Till kraftig höger. Den här nyper över krön till kraftig vänster. Får du 50. Kraftig höger där uppe över krön. Får du som tvär vänster. Till en vinkel höger. Tvär vänster till vinkel höger i vägskärn. Får du 60. Svag höger över krön 40. Och en medium höger som nyper något. Går över i medium vänster. 100 sen. Medium vänster över krön. Till medium höger. Till min kraftig vänster. Kraftig vänster här över krön. I medium höger. I medium vänster. Till en medium höger över krön. Svag vänster 100. Så får du medium vänster 40. Medium höger 40 där. Till medium höger igen uppför. Den här uppe över lyft som nyper kraftig. Till krevär vänster sten inner 220. Full höger, kort vinkel vänster trångt. Kort vinkel vänster trångt. Får du 40 sen. Till medium vänster 80. Svag vänster. Vinkel höger en sten inner. Svag vänster över krön sten ytter. Till kraftig vänster. Till medium höger 30. Kraftig vänster. Till en kraftig höger. Den här går över krön. Kraftig höger över krön här. Nyper något. Till en medium vänster över krön. Kraftig höger. Ner över krön. Och medium vänster. Till en kraftig höger. Till en kraftig vänster. Svag höger. Svag höger. Till en kraftig vänster över krön. Till medium höger. Till 50 cent till medium vänster. Till en öppen vinkel höger. Öppen vinkel höger till full vänster. Får du krön sen 20. Och en svag vänster över krön. 40 till medium höger som nyper sten inner. Får du 40 sen till vinkel vänster. Mellan stenar. Går över i full höger. Kraftig vänster över krön. Kraftig höger. 50 cent till vinkel vänster. Svag trångt i vägskär trångt. Får du 50 sen och kommer gå upp bättre väg snart här. 50 till tvär höger vänster över runt krus. Kraftig höger här. Till en kraftig vänster som nyper. Plus 120. Får du kraftig höger upp för 50. Till en medium vänster över krön. Till kraftig vänster. Sten inner. Kraftig vänster här sten inner. Till svag höger över krön. 40. Medium höger plus 50.
och Krön 80. Svag vänster sen till medium höger. Svag vänster till medium höger till svag vänster. Krön. Krön i svag vänster. Och 50 sen lyft. 50 svag vänster. Till svag vänster igen till tvär vänster smalt. Till svag höger. Full vänster 120. Tvär höger nyper kraftig. Tvär vänster nyper kraftig över Krön 30. Till Krön och medium höger vänster. Medium höger vänster halv lång. Går ner till ett Krön och kraftig höger. Över bro så går det asfalt. Med svag vänster halv lång nyper medium på grus. Får du 40 cent till medium vänster över Krön. 50. Full höger. Full höger tar om ett. Full höger och 40 cent till svag vänster 150. Kraftig höger nyper hinder inner. Till en kraftig vänster. Så får du 100 över Krön. Och medium vänster 100. Medium vänster minus över Krön 40. Till en tvär höger nyper. Medium vänster här. Ja, till en tvär höger nyper. Går över i tvär vänster. Till en svag höger. Till medium vänster. Ser upp förbi mål sen. Medium vänster. Till medium höger. Halvlång. Medium höger över Krön halvlång. Till tvär höger så nyper något. Den här nyper något på slutet. Ja, det är bra. Det här var svårt. Ja, det var hårt med det. Fruktansvärt hårt. Det är bra att du frågar om. Ah, yeah. Ja, men det gick bra. Det stämde fint. Jag tror att det stämde ändå, men lite grann. Svårt att säga. Hejsan. Alltså. Jag tyckte jag fegade med andra sidan.